Nu ska vi reagera på Ren Ram Rolf. Ska vi reagera på avsnitt 2? Ja, så kör vi. Jag vet inte, säsong 1, episode 1, det får mig att säga att det är del 2, avsnitt 2. Man kan säga att det är avsnitt 2, vi är en helt ny del nu. Så kör vi. Fortsättning. Ha en spårvagn. Ha, det är Göteborg. Bladet, okej. Okay. Det är inspelat i Göteborg, okej. Okay. För länge sedan då. Hör kanske vad de säger. Jo, det är en typ. Men jag inte kan bli av med. Han är helt vantad. Han går iväg med honom och får träffa, innan han får träffa dig. Ring polisen! Jaha. Killen kanske har någonting. Okej, ge honom 10 sekunder. Ja, då får vi se vad, hur 10 sekunder är. Får vi se här nu. Nu får vi se om det kommer så roligt. Ja! Se. Nu har vi icke vårt rum här. Ja. Men du ser framför er. Nej. Nu måste vi fortsätta äbaka. Han vill ju aldrig reportage om det. Att han lever bara 6 månader till. Det är inte så det funkar. Ibland vill jag för att säga saker till några tidningar, men det funkar inte alltid. Nej. Tyvärr. Känns som att jag kör vinkeln. Börjar bli en grym. Han bara. Jaha. Kolla vilka bilder. Va? Nej. Oj, oj. Jaha. Wow. Oj, fy fan. Oj, oj, första skidan. Oj, oj. Nej. Ja, oh, visst. Men gör som jag säger så. Jaha. Gratulera. Gratulera. Nu så här sjukdom som inte jag gillar. Ja, och det är bara att se. Inte corona, det andra. Rolf! Oj, oj. Han blev på fest att säga. Blad. Du kommer över igen 6 månader. Ja, visst. Va? Thank you.
Räkningar. What? Nej. Det gäller inte att ha en bara knut under. Oj, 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 oj. Nu är det. Han kommer ju igen över det, men jag sa ju det. Oj. Halleluja! Yay! Ja, jag har vunnit. Då kommer fotografen att... Då kommer han dröja det bedraget. Fast han utan att veta om det. Ja. Wow. Det var verkligen så glad. Ja. Oh my god. Ja. Jag vet inte. Ja, just det. Spårmobilar. Åh, herregud. Rolf! Wow. Aha. Han svimmar ju bara. Bara. Vad? Bra. Du får inte dö. Det är för roligt alltså. Det är bara för mycket. No. Nej. Svimma på riktigt eller vad? Vad är han heter nu igen? Ah, han svimmar. Oj. Vad är med dig? Spöke. Ja. Va? Ja. Så här ska jag ta hjälp. Tänk vad undrar tidningen kommer säga. Åh. Jag måste dugga i ryggar. Det här blir oroligt.
Ja, nyss det. Läkare läser det här. Ja. Ja. Oj, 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 oj. Ja, det här var ju otroligt. Två stycken garv är sönder i slutet. Ja. Ja, då får jag träffa er som reagerar på episode 2. Och så kommer episode 3 någon annan gång. Vi kommer göra fler episoder av denna serie. Jag lovar, det kommer fler. Men när, det får vi se då. Jag tycker ändå är helt... Jag tycker det här är roligt att reagera på. Så vi kommer att fortsätta med rena rama Rolf. Rena rama Rolf. Rama Rolf. Ja, så är det ju. Jag säger jag gillar att kommentera och remresa på rinklommen delar. Så missar ni alla säger. Och det kommer självklart komma lite andra klipp också. Och inte bara det här. Ja, vi ses i nästa video. Hej då.